Ja, välkomna tillbaka till Crusader Kings 2. När vi slutade sist så hade precis min biskop här berättat att greven Tjudmund i Järnbärland har konverterat till katolikerna. Praise the Lord! Biskop Thomas i Skara är min chaplain, han håller till här någonstans i Västergötland, som jag äger. Jag just nu då är kung Rincewind of Sweden, jag är ful. Jag är gift med drottning Sigrid, prinsessa av Danmark. Vi har en dotter som heter Nanny. Som kommer att få äva om jag dör nu. Får jag en dotter till så kommer fortsatt Nanny få äva. Får jag en son så kommer den sonen att få äva. Eftersom vi har en agnatic kognatic. Män äver först, men kvinnor kan också äva. Hon är då, vi har ett valkungadöme som jag vinner på förra gången. Just nu så är det rätt så lika. Det är prins Erik här som är min största antagonist. Han måste jag hantera. Men han har lovat att hålla sig borta från factions ett tag i alla fall. Så för tillfället så tror jag att det är rätt så safe med honom. Vi har dock andra problem. Vad händer här då? Kiev. Kiev? Rostov? Är du inblandad i något krig här kanske, Norge? Du är inblandad i tre krig! Nej, du är hostile mot Duke William. Men du försvarar mot kung av Skottland som vill ha Argyll. Okej. Okay. Och du anfaller England. Ja, ah, just det, norska invasionen. Hur går den där norska invasionen förresten? Inte så bra för Norge. Däremot så går det rätt bra för Duke William. The bastard. The bastard. Ja, jag tänker inte blanda mig in i det där. Jag tänker sitta här och after I made another courtier cry, the third one in a short week, I felt a bit embarrassed. Is this really who I am? A cruel man who likes to hurt people? Här kan man nog få välja. Ska man vara cruel? Eller kind? Kind är bättre. Vasallerna kommer tycka bättre om jag är kind. Treating people nicely feels good. I have gained the kind treat. Trevligt. Du är en snäll kung. Och nu är det main limiten. Oj. Här. Nu har vi faktiskt möjlighet. Nu ska vi se här. Jag tror vi ska börja titta på Dal. Du har inga allierade. Du har en armé av 1000 man. Jag kan å andra sidan få ihop 3 gånger så mycket. Så, how about it, Dal? Vi förklarar lite krig mot dig. Då har vi, we can call in allies. Danmark här då. Jag tror inte det kommer behövas. För, och dessutom om man kallar in sina allierade i krig så tycker de mindre om en. Och jag vill spara det till jag verkligen behöver det. Och det finns alltid en risk att när man, alltså det är just sådana här tillfällen som ens fiende brukar slå till. Det är när man anfaller och redan är i krig. Men nu har jag i alla fall, jag har förklarat krig mot Dal. Jag vet inte om det ska föreställa Dalarna, fast det ligger ju egentligen. Jag vet inte. Men Dal i alla fall. Det ligger ju fel om det skulle. Ja, ni förstår. Så jag ska få ihop mina trupper här. Mina vasaller och mina egna. Och så ska vi samla ihop dem i Närke, tror jag. Gotlänningarna behöver en båt för att ta sig över. Och då tar vi båt så. Och så får du hoppa på båten. Och åka dit. Där är Hansa Mea. Han kallat samman. Och där klev vi i land. Då tar vi bort båtarna. Disband. Båtar är svindyrt att hålla igång.
Och du ska också till Närke. Alla till Närke. Kanske någonting man inte hör varje dag. Alla till Örebro, ja! Det är väl ingen fel på Örebro, eller? Är det det? Berätta för mig. Ni kan väl skicka brev och förklara för mig vad som är bra eller dåligt med Örebro. Här, nu har vi en fin armé. Nu ska vi anfalla! Upp! Vassal levies race too long, Adam. Mina vassal är lite upprörda för jag har haft de här igång för länge. Det är våra knektar. Sluta! Sluta kalla in dem i krig! Vi vill ha våra knektar i fred! Va? Stack du? Vilken fegis! Jag vill ju krossa dig. Sen vill jag beläga ditt grevskap. Så ja. Slå ihjäl! Slå ihjäl dem! The noble has distinguished himself in this battle. Perhaps I can make use of him. Okay, excellent. A soldier named Torquil appears. Okay. Får vi se vad... Oh, sorry about that. Torquil, hey. Torquil av Visby. Mycket duktig på sin marshal. Frågan är om han är bättre än... Ja, det är han. Men då blir han sur på mig, så jag väntar lite med det. Om ett litet tag ska jag utse dig till ny marschall. Eller mask, menar jag. Marschall? Det är något så kul att vara. Brinner och håller på att stå ute i kylan i mörkret och brinner. Det är fantastiskt egentligen. Belägringen är kul, det speedar vi upp. Dal har väl bara ett... Ja... I en byggnad imorgon. Dalaborg. Håkan Stenkils anklädning. He will be a better spymaster. Han borde vara spymaster tycker han. Ja, du Håkan Stenkilsson. Du gillar mig faktiskt. Mig och Peter gillar mig väldigt, väldigt, väldigt mycket mer. Men, ja. Nej, Peter, ge Peter en chans. Han får fortsätta. Nu håller Count Tyke på med något jävelskap här nere i Möre. Han håller på att utesluta och banisha folk. Är du... Du är Sellers, du är lite religiös fanatiker så där. Ja, njo, njo. Men han är grev av Möre och Öland, så Kalmar län och plus just det också Kalmar län visserligen nu, men södra Kalmar län, Möre plus Öland. Jag brukar försöka säga att grevarna bara har ett grevskap var för att inte de ska bli för mäktiga. Men det är någonting man får jobba på så det är sikt. Ah, Uppland är katoliker! Bra jobbat! Och vi vann den där lägringen och kan nu kräva vår rätt. Vi vann det här kriget. Den force demands. Ah. The war of a Dahl, King Rinsun of Sweden won. Dock så är greven kvar då, fast han är nu min vasall. Hade jag skapat hertigdömet av Västergötland, vilket jag kanske borde ha gjort när jag tänker efter. Nej, det kan jag inte. Jag hade den redan. Varför fick jag inte anfalla han för att införliva honom i... Ja. Det ingår i alla fall i Västergötland. Vi kan göra det också, egentligen. Men då behöver jag anfalla Norge och det är jag speciellt sugen på. Just nu. Så vi dispender den här med. Och ska vi överväga att göra ett... Fast jag har redan två hertigdöm. Nej, jag har bara ett. Jag skulle kunna göra... Ja, Småland, det blir inte min i alla fall. Det blir någon av de här gökarna här nere i Bergslagen. Jag har ju ingen av dem.
Det jag verkligen vill ha, det är ju hans titel. Han vill ha Södermanland. Jag skulle kunna ta din titel. Fast då blir du vansinnig. Egentligen skulle jag ju... Plottar jag för att du ska dö redan, eller? Japp, det gör jag. Vem är din arvinge? Prinsess Ingrid. Jag tycker inte heller om mig. Hon har också mycket... Det där är en svår ett att... Stenkiling kommer därifrån. Hon har weak claim dock bara, och hennes barn har inget claim. Så den där plotten får gärna rulla på. Har vi någon bra plot power vi kan bjuda in för lite? Ja, Tjudemund här, just det, han är ju katolik nu. Han fick vi meddela honom i början av den här videon. Hörde Tjudemund? Nej. Ta lite pengar. Vad säger du nu då? Ja! Se där. Money rules the world. Nu har vi en plot power på 137. Nu borde börja hända saker snart. Nu har det hänt någonting här. Någon har gjort något någonstans. Ingrid av Munsö seeks to kill Prince Erik. Hans fru vill också ha ihjäl han. Okej. Ja, det är därför det jag kan få... det är därför. Men jag vill ju att han ska dö ju för sig. Seeks to kill Prince Erik the Heathen. Som är han, hennes bror. Okej, de är inte gifta. Det är han. Ja. Jag vet inte. Det... Kan jag be dig sluta din plott? För min plott är viktigare, kanske. Japp, du slutar din plott. Du kanske vill gå med i min plott istället? Om man kunde få med Spymaster. Det är därför det är så bra att ha en Spymaster som gillar en. För i sådana här plottsammanhang så har de oerhört mycket power. Du ser, hon har nästan mycket, mycket power som de här människorna har tillsammans. Men hon är inte intresserad. Hon är visserligen amoral. Men hon avskyr mig. Kan jag få dig att avsky mig lite mindre? Du är fel religion. Infidel, ugly, hairy och zealous. Hon är fel religion. Fanatiker, nej. Det kommer inte att bli bra. Kan jag bygga ut någonting här i min... Ja, varför inte? Castle Fortifications kan väl vara klart. Castle Walls. Japp. Hans stats är skapliga. Ah, my wife Sigrid is pregnant. Nya barn på gång. Trade post. Gotlänningarna brukar bygga ut handelsplatser och sådär själva. Åh! Oh! Kejsaren i hela romerska imperiet har gjort en egen påve. Påve Lothar. Antipove som heter Pelagius den tredje. Han är för övrigt fängslad av den franske kungen. Så vi har en antipove som sitter i fängelse. Nu har Duke Tyke gjort det som jag kunde göra förut, men inte ville. Han har skapat hertigdömet av Småland. Och då är väl han dessutom då hertig, får jag misstänka. Japp. Han kan bli ett problem, men han gillar mig.
Faktiskt. Han vill ha värn, men det kan inte göra någonting åt. Han kan bli ett problem. Han börjar bli lite mäktig. Nej! Nu har någon gått om i röstningsförfarandet. Duke Sven. Ja. Det är ingenting jag kan ändra på med den här härskaren. Jag behöver manövrera ut mina konkurrenter. Men vilka är det som har rösträtt? Ja, visst, du fick en hertig till. Jag behöver bilda det där hertigdömet, känner jag. Bergslagen. Men jag har ju ingen... Jag har ju ingen mark där i Järnbärland, Värmland, vet du. Jag behöver spara ihop lite pengar. Det var nog ett misstag att inte bilda Småland, eller hette det med Småland, och ta titeln själv så jag får en lektorsröst. Men det är lätt att vara efterklok. Cast of fortifications i Gripsholm. Jag tänker inte vänta. Jag tänker vänta med att bygga ut något mer. Jag tänker spara pengar för att bilda ett hertigdöme. Viken. Ja, visst skulle jag kunna det. Ja. Jag fick en son. Karl. Varför inte? Tvillingar. Oj, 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 det är det. Kan ställa till det. Ja. Kan välja en ny ambition. Amass wealth, ja, det är det jag håller på med. Prince Ridcully. En tvilling. Va? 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 Vem är du? Har du fler barn? Okej. Hur kan du? Vem är du? Var kommer du ifrån? Okej. Okay. Var ligger det? Där? Okej. Okay. Så min danska prinsessa här har... Har en son som är 8. År och hon är 21. Okej. Men han är dock född innan spelet började. Det hade inte varit möjligt i själva spelet. Men okej. Det är därför de här mina barn har ett halvsyskon här. Är han i min court? Är han vettig? Ska jag mörda dig? Vem vet? Vem vet indeed. När vi kommer tillbaka nästa gång, vårt folk, så får vi se vad vi ska göra med honom och med allt annat. Spara pengar gör vi just nu. Tack.